Wordpress fungerar ju på ett visst sätt. Det finns saker som du får med Wordpress när du installerar det helt enkelt. Men du kan ju göra väldigt, väldigt, väldigt mycket mer. För att utöka funktionaliteten i Wordpress så använder man plugins. Det finns plugins som man installerar och de här pluginsen ser till att göra något de tillför någon funktionalitet eller ändrar på någon funktionalitet som finns. Jag tänkte att vi skulle ta och kika lite grann på olika plugins som finns till Wordpress. Det finns väldigt många plugins. Runt 60 000 plugins finns det. Antalet ökar hela tiden naturligtvis eftersom det är vanliga Wordpress-användare som du och jag som ser till att göra plugins som gör någonting helt enkelt. När jag som användare har gjort ett plugin som jag tycker fungerar på ett bra sätt och kanske någon annan också skulle vilja använda sig av så kan jag ladda upp det här pluginet på en sajt och om det går igenom alla kontroller så kommer det här pluginet att finnas tillgängligt för andra användare. Fler plugins kommer hela tiden, men i dagsläget så finns det omkring 60 000 plugins där. Vad jag än vill göra med Wordpress skulle jag nästan vilja säga så finns det ett färdigt plugin för det här. Vill jag ha en Discord-visare så finns det plugin för det. Vill jag ha ett plugin som kontrollerar elpriset i Örebro så finns det ett plugin för det där. Det finns plugin för allt möjligt så problemet är oftast inte att hitta ett plugin som gör det man skulle vilja. Snarare handlar det om att det finns så många plugins som gör det jag skulle vilja, så lurigheten brukar oftast vara att hitta rätt plugin. <hör> Några olika kategorier av plugins kan vi väl ändå komma fram till att det finns Tänkte vi skulle gå igenom några utav de viktigare eh, kategorierna och eh, några utav de viktigaste pluginsen inom olika kategorier. Kan nämnas att ingen av de här pluginsen måste du ha. Det funkar absolut med de plugins som finns i Wordpress när du installerar det, men väldigt många plugins tillför någon funktionalitet som du verkligen vill ha. Eh, om vi börjar från början och tittar på innehållet på sajten. Det finns ett plugin som heter Elementor som ni kommer att använda också. I Elementor så har vi ett plugin som ger mig en funktionalitet och den funktionaliteten är en sidbyggare helt enkelt. Med Elementor så kan jag på ett smidigt och enkelt drag and drop ner skapa mina sidor. Om jag vill ha en bildvisare så drar jag in en bildvisare. Vill jag ha en rubrik så drar jag in en rubrik och så vidare. Elementor kommer ni att bli ytterst bekanta med senare i den här kursen. Yoast SEO, mycket populärt plugin för att göra sökmotoroptimering av en sida. Med Yoast så kan du exempelvis få upp poäng på varje post eller varje page som du skriver. Du får reda på hur bra är den här skriven ur ett SEO perspektiv helt enkelt. Pollmaker som eh, håller koll på vilka sidor på din sajt som är mest populära. Det ger dig en hint om var du ska lägga mest krut, var eh, folk brukar vara. Eh, VP Post Ratings visar upp eh, också hur populära olika Poster är Vidare så finns det media som vi kan lägga på sajten. NextGen Gallery exempelvis ger ett riktigt urtjusigt bildgalleri för Wordpress. Fancybox är ett plugg vi kan använda oss av för att få lite så här snygga bildvisare och liknande. Vad det gäller administrativa plugins så vore det nästan tjänstefel att inte nämna Updraft Plus Eller någon av de andra backup-pluginen. För eh, du vill ju såklart ha backupper av din eh, din wordpress-sajt också så Uppdragh plus är ett av många plugins som gör det där. Som vi sa tidigare här, kruxet är oftast inte att hitta ett plugin som gör det jag vill utan att det finns så många plugins som gör det jag vill. Uh, Uppdragh plus är ett plugin som gör backuper på ett ganska smidigt sätt. Kanske kan du vilja ställa in att det automatiskt ska tas backup av hela sajten och den här backuppen ska skickas till Dropbox till exempel sådana saker hjälper den till med. WP Optimize är ett bra plugin för att helt enkelt optimera sajten, göra cachningar av sidor, eh, zippa ihop saker som är lämpliga att eh, vara zippade och så vidare. Eh, Wordpress Maintenance eller WordPress Monster Insights är också saker som hjälper till för att eh, göra administrativa saker. Som jag nämnt tidigare så det här med spam kan bli ett riktigt problem i Wordpress. Det finns såklart plugins som löser det där. Ni kommer att höra mig många gånger säga att det, det finns ett plugin för det där. Det finns plugin för allt möjligt så det är, en, det är ett säkert kort för mig att säga att det finns ett plugin för det där. Akismet är ett mycket bra plugin som, som vi använder för att hantera kommentarspam det funkar på det sättet att den eh, känner till vilka sajter som brukar bombardera med spam och helt enkelt blockerar de här för att eh, skicka kommentarer till mig. Advanced Math Captcha är ett eh, plugin som eh, helt sonika gör att eh, ska du skriva en kommentar så måste du räkna ut ett svårt tal, exempelvis 7 plus 1 eller något liknande sådana saker tar bort ohyggligt mycket spam också. Vad det gäller sociala nätverk så finns det såklart plugins som hjälper mig att lösa det hela med sociala nätverk också. Kan dock säga att utav min i alla fall det, min erfarenhet av sådana här sociala nätverkplugins är att de är ofta lite bökiga att använda sig av. De vill gärna ofta ändra hur de funkar och så vidare. Det är lite lösa boliner känns det som när man använder det här. Om jag till exempel vill visa upp någonting från Facebook på min blogg så är oftast det lite klurigt och det vill gärna ändra sig lite för ofta för min smak också. Det är ju alltid så att när vi drar data från externa resurser så är vi i vi sitter lite i knät på den som äger den resursen eftersom om den resursen ändrar något så ändras det på min sajt också. Buddypress och custom Twitter feeds är ett par exempel på pluggar som jag kan använda mig av för att connecta till sociala nätverk.